allesammans och välkomna till ytterligare en adventskalenderöppning. Idag ska vi öppna den här. Det är inget mindre än Deluxe Perfume Collection. Och den här är en parfymkalender köpt på GKs Ullared. Min mamma var i helgen som var på GKs Ullared och hon sa: du, jag tror att det finns kalendrar här som du inte har öppnat. Och jag sa: mom, buy them! Och sen så gjorde hon det. Och det här är alltså deras adventskalender med parfymer i. Och då tänker ju ni då: men för helvete Margareta, vi kan ju inte dofta genom skärmen. Nej, det kan ni inte. Det finns antagligen inte heller så mycket jag kan säga om varje doft. Med det sagt så ska vi ändå öppna adventskalendern med parfym ifrån GKs. Så att ni kan få en bild av... hicka exakt vad som är i den. Och jag hoppas att ni är taggade. Om ni inte vet vem jag är och tänker: vem fan är den här kvinnan? Hallå, jag heter Margareta. Och så här år öppnar jag massor av adventskalender. Och jag har redan öppnat över 100 stycken sedan 1 september i år. Och I have been hard at work, så att säga. Men nu ska vi öppna den här och det är bra. Jag kommer lägga den ner. Ett, för att jag inte vill kasta iväg parfymer på golvet. Och två, jag behöver använda min spatel. Jag har gjort nya fina naglar och they are not getting broken. Ettan har vi här uppe. Den här kostade under 200 kronor. 159, 199, någonting sånt. Så vi förväntar oss inga... Oj, oj, det här kommer vara såna jävel att öppna. Inga underverk, liksom. I första så har vi en parfym som heter Hunted. Och den här är 10 ml. Det är en rollerball. Åh! Oh. Åh, jävlar! Okej. Okay. Okej, okay, det luktar så gott. Oj! Jag förväntar mig inte att de här ska hålla hela dagen, för det här är så billig parfym. Men den här luktar vanilj, blommor. Den här luktar typ som lite, kanske inte ren dupp, men tänk lite My Way från Giorgio Armani. Okej, okay, den här luktar så gott. Den här ska inte gå någonstans. Jag kommer inte kunna dofta palla. Om 5 dofter, om 5 luckor, så är det bara ett virrevarr av dofter här inne. Men första luktar så jävla gott. Hunted alltså. Real Time Parfume. Oj, oj, oj. Lucka nummer 2. Där har vi en mini. Den heter Vanilla. Bella Vanilla. Det här är en sån här liten testflös, ni vet. Oj. Jag kommer dofta så mycket parfym så jag får gå och duscha. Jag slängde också iväg den åt helvete. Oj, den luktar inte så gott. Det här luktar, den här Bella Vanilla luktade, ni vet, som en sån tantvanilj, du vet. Inte riktigt gott, men inte heller riktigt äckligt, men... ja, it was what it was. Oh, oh, oh. I will not be wearing that one, for sure. Den första däremot. Oh, trean ligger ju dörr i dörr, för fan. Oh, här har vi en parfym, alltså en fullstorlek parfym. Den här heter, det är 15 ml, den heter Joyous. Jag bara, jag ska inte spruta ner hela mig, eller jag ska inte dufta på alla. Margareta också, 2 sekunder senare, dofta på alla. Oj. Oj, det luktar också jättegott. Väldigt fräsch, citrusig. Inte speciellt tung. Okej, okej, okej. I'm not angry about it. Öppnade jag inte en parfymkalender från Ullared förra året? Det måste ha varit samma märke, eller? Här har vi en till 10 ml... rollerball, deras loveliness sensuell. Börjar vi väl här borta nu då? De doftar väldigt mycket alkohol först, vilket betyder att, alltså, det är ju väldigt billigt. Väldigt, jag kan inte släppa den första jag doftade på. Det här är en väldigt, väldigt rosig doft. Jag kan inte släppa det, att den här första doftar så jävla gott. Jag skulle typ betala det priset bara för den om jag hade varit inne i en parfymbutik och sniffat runt. Jaha, ja. 4 har vi här. Det är väl en bebis igen då. Man lär sig redan en... vad heter det? Redan ett mönster. Call Me heter den här. Call Me Baby. Jag kommer komma ut härifrån och dofta som en parfymbutik. Jag luktar ju ingenting. Är mina doft, vad heter det? Lökar redan friterade, tänkte jag säga. Och gud, det luktar också jättegott.
Vi har flera som doftar gott än illa. Mm, jag kan inte beskriva något mer. Nu är beskrivningarna helt åt helvete, hörni. Nu går det inte mer. Här är uppe har vi en större lucka igen. En 10 ml rollerball igen. Aqua di Mare. Oj, oj, oj. Det här är en sån här fräsch doft, ni vet igen. En sån här som doftar nytvättat. Med liten hint av blomsteräng. Även den 10 ml. Den är också lite blå. Pretty, pretty. Jag kan inte släppa den här första. Okej, jag ska sluta tjata om den nu, men jävlar vad gott den luktar. Mm, den har tagit över mitt liv. Sexan har vi här nere. Åh, kan man inte lägga 5 kronor mer på en finare kartong? Det kan bli tokig när man inte får upp de luckjävlarna. Här har vi en till som ser ut som, we got boobs. We got boobs. Väldigt, väldigt pudrig doft. Också väldigt, väldigt sönder. Nej. Väldigt, väldigt pudrig doft. Söt och varm med mycket puder i sig. Wow. Good for us. Suva. 20, det är också en mini idag. Nej, men om de bara kunde lägga, du vet, några kronor till på förpackningar, det hade jag gärna betalat liksom. Lapins heter den här, det är också sån här liten 2 ml rör. Som jag tycker är så jävla svår att öppna. Åh, vad mycket alkohol de doftar direkt alltså. Oj, vad gott. Den här luktar som typ ifrån Giorgio Armani också. Lapins. Lapolucci, 2 ml. Okej. 8. Nu river jag lite kalender här på sidan om också. Jag behöver sitta så jävla koncentrerat för att få upp den här så. Jag får ju mörda den här stackars kartongen liksom. En till 2 ml, det är Loveliness La Passion. Så det var ju då samma som den här innan. Den hette Sensuell, det här är La Passion. La Passion. Passion! Det är inte en person. Nu ska vi se. Men för helvete. Vad har jag inte duttat då? Jag älskar att jag också gör på den här handen som jag har svårt att lyfta. Åh, luktar blommigt. Jag vet inte. Nu är dofterna bara. Den var bättre än den förra. Lovelinessen. Nian är också en liten jävel. På vift. Nu sitter jag sönder hela den här. Här har vi My Flower, the perfume. Jag måste dricka lite dricka. Det här rummet är bara en stor parfym över hela mig nu. Virrevarv av doft just nu kan jag säga. Ingenting jag säger nu är säkert sant. Allt kommer säkert dofta annorlunda om jag behåller något till imorgon. Också jättegott, det här luktar passionsfrukt. Smaskens! Smaskelurings. 10 då. Håll av ett hjärta eller en röv beroende lite på hur man ser den. Rumpa, hjärta, rumpa, hjärta, rumpa, hjärta. Wow. Rumpparfymen var inte god. Körsbär. På ett dåligt sätt. Körsbär är en sån här not, hörni. Att antingen gör man körsbär bra eller så gör man körsbär dåligt. Det där var en dålig körsbär. Jag vet inte vad det är mer. Nu luktar jag som ett illa luktande körsbär. De kan liksom vara super. Ja, han la sig för sig lite direkt. Lite direkt, lite bättre. Väldigt mycket körsbär. Här har vi också en mini Coupe de Amour. Oh, jättepudrigt och lädrigt. Ja, en 2 ml. Men den här var helt plötsligt med spray. 12:an är över. Väldigt högt och lågt den här, hörni. Jag kan inte dofta på dem mer nu för jag kan inte avgöra någonting. Den här heter Sweet Caress. Det är en 2 ml igen. Oh, jag vill ju dofta på dem förstås.
vill ju bara ha en liten bild av dem liksom. Wow. Den här doftar som en utav Cleans dofter. Jag försöker bara komma på vad den heter. Med en orange etikett typ från Clean. Doftar gott. Riktigt gott faktiskt. Vi är på 12, vi är alltså bara halvvägs och doftsinnet är helt bara pjong. I'm down. Här har vi då en 2 ml igen, den heter Queen of Space. Nu skiter jag i det här hörni, med att dofta, jag är ledsen, men om ni undrar över något speciellt när ni ser den här videon, så be mig då att dofta. Jag kan spara alla de här, jag har ändå brutit de flesta och så. Och så kan jag säga vad exakt den doften doftar liksom. Men jag kan ju säga direkt att jag tycker att det här är en rolig kalender för någon som vill ha en parfymkalender men inte har liksom råd med någonting så jättedyrt. 14 har redan öppnat. Varför har jag gjort det? Är jag klar med 14 verkligen? När öppnade jag den då? Jag bara sa fuck you och öppnade den för länge sedan. Vi öppnar 15 då. Här har vi en till 2 ml och den heter Rev Eternal. Som sagt, jag får nog sätta mig och sniffelura lite sen. 16 har vi också längst upp. Det är också en 2 millare. Som sagt, den här kalendern är ju sämsta kvalitet man kan tänka sig. Call me. Okej, jag måste call you, bitch. Bitch, I love my boy. Jag får inte ens av dem längre, skitsamma. Som sagt, lova och skriva om det är någon speciell ni är sugen på. Så kan jag skriva specifikt om den. Här är i alla fall en större då. Det här är också en stirrfläska. 15 mil då, gissar jag att det är samma som kompisarna. Den luktar också gott. Söt blomma. Det är ju mycket i den. I den. Förstår ni? Oj. Den här har läckt också. Ser ni det? Ser ni att den droppar? Supersöt. Det ser man i. Ser ni? Inuti kalendern. Ja, jag förväntar mig inte så jättemycket mer om en så jävla billig kalender faktiskt, om jag ska vara ärlig. Tråkigt i alla fall. 19, där har vi en Tropical Sun. Oj, oj, den här måste vi dofta på. Snälla, här har jag inget. Snälla, säg att det här är lite, ni vet, Sol de Janeiro. Men rullar han en jävla rollerboll? Men gud. Men gud, jag får inte rollerbollen att rolla. Jag tror jag vill ha skiten. Jag vill att det här ska dofta lite, ni vet, Sol de Janeiro. Det gör den också. Ni vet, lite kokos, lite så här tropiska frukter typ. Okej, den här får också stanna. Jag kan säga direkt att de här två hittills är bäst. Hunter och Tropical Sun. Oj, oj, oj. Hej då Tropical Sun. Det gick inte sönder. Boop, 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 boop. 19. Där har vi en mini igen som heter Tree Passing Lady Night Edition. Exciting. 20. Där har vi en till mini som heter Sexy Dentel. Very excited of them. 21 är under. Jag river lite här då. Där har vi också en mini. Den heter Smart Lady. Så om ni vill vara extra smarta, klara högskoleprovet sånt, då är den här ni ska spruta på er. Vad var det där? 21. Jag ser 24, jag ser 23. 22. Är här nere. Det är en 10 mil roll igen och den heter Spartanian Lady. Mm. Oj, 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 vad smaskigt den luktade också. Det är faktiskt riktigt många av de här dofterna som jag faktiskt kommer behålla, tror jag. För de luktar jättegott. 24, nej förlåt, 23. Det är också en mini. Den heter Free Sky och är lite ljusblå. Och sen har vi då lucka nummer 24 kvar. Och... Oj, vilken gullig. Okej, det är en sån här, ser ni? En sån här, ni vet. Mm, det är en sån här, ni vet, hands, alltså sån här. Som man har handsprit i. Den heter Fine Gold Pink Vibrations. Och den luktar jättegott. What? Extremt gott. Hela jag doftar som en jävla parfymfabrik. Men jag kan med gott samvete säga att om jag älskar parfym,
Alternativt, du vet, ska jag börja med parfym, du vet, de lite yngre och så, och inte har en så hög budget, då hade jag absolut köpt den här. Jag vet inte om den här säljs på fler ställen än GKs Ullared, men jävlar, den var nice tycker jag. Speciellt med tanke på att den kostade en brit under 200 spänn. Jag tycker att det är riktigt, riktigt kul för så mycket doft, måste jag säga. So I'm very happy that my mom bought it for me. Jag vill jättegärna höra era tankar redan, för även om inte ni kan sniffa på det här. Nu ska jag försöka gå och tvätta av alla mina armar och se om jag kan få bort lite av parfymdoften. Annars måste jag gå och duscha innan jag går och lägger mig. Tack för att ni kikade idag, glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. Och sen hoppas jag som sagt att ni får en fantastisk dag och kväll och natt också. Så syns vi förhoppningsvis i min nästa video. Mm.